Riksidrottsförbundet fyller 101 år i år och vi har med oss kansliveteranen och friherren Totte Löwenhjelm som inte bara är jämngammal med förbundet utan dessutom fortfarande aktiv. Hur orkar man det? Hur? Man äter en massa yoghurt och ger fan i att det är halsblås. Idrott så ser ju annorlunda ut idag. Nu har jag i mellantid tvingats dra ner på min tennisträning då min reaktionsförmåga har blivit en gnossa försämrad. Det är mycket märkligt. När man väl får till ett slag i nätet så är det ofta förra bollen man reagerar på. Men vad tycker ni om våra kvinnoidrottare? Och ja, kvinnor? Det var sinnigt trevligt. På min tid hade vi inga fruntimmer som tävlade överhuvudtaget. Det var bara män, så det var ju ganska homofilt. Men det tänkte vi inte på. Man njöt av varandras kroppar. Det var inte som dagens homosexuella. Nej, för sörr. På min tid var det bara sex. Fanns ju ingen kärlek och sådant. Nej, det var ju hårda tappor. Men idag så är ni ju här utav en alldeles speciell anledning. Ja, så ja. Talet till damlandslaget. Men det ska erkännas. Vi var många här idag som till en början inte tog på er på allvar. Nej, jag menar, när jag nu ser på era fantastiskt stora tittarsiffror så har vi förstått att man kan tjäna pengar på er. Därför vill förbundet höja en skål för vår svenska fotbollsballett som har visat att ni kan spela som en hel kar. Ja, inte alla på en gång, utan var och in för sig. Lite varstans. När vi nu höjer våran skål så är det... Hoppsa, satan! Jag har löpt amok i min nödsikor. Satan! Nej. Hallå, kan någon sabotera mig här? Åh, förlåt, röken. Jag vet så mycket musik. Det måste ha varit något stift i korken. Har vi inte någon gästarbetare som kan rycka in här? Varför inte någon trevlig bulgar med smidiga mustafel? Sakta! Finns det ingen timanställd som kan... Det här jävla landet... Såja, Nilsa! Såja, flickor! Sossepommack! Välkomna tillbaka och här sitter vi nu med Frank Andersson, en av de fantastiska 56-orna. Tack. Ja, jag kan kanske en av de mest fantastiska om du frågar mig. Ja, det är skönt om det. Frank, du har skänkt något väldigt fint till vår aktion. Ja, jag har skänkt en riktigt fin pjäs, en antik skulptur. Ja, vad heter den då? Den heter Pelle Svensson av Milou. Aha! Mm, vad stor du har. Dockan var. Ja, den är... Den, så väldigt, men, och det är ju fantastiskt. Men brottning är ju för något makalöst. Mm. Det är ju nästan som en grekisk tragedi. Den är lika ren och avskalad. Och du duschar ofta. Ja, det är klart man duschar efter varje match. Ja. Frank, kan du beskriva lite för oss hur det kunde gå till när du duschade? Ja. Jag hoppar ut trikon och rakt in i duschen. Åh gud, vad skönt det måste vara. Det måste ju verkligen vara tajt och svettigt. Nej, så nu har du duschat. Vidare och sen så tvålade du in dig då med någonting. Ja, duschkräm naturligtvis. Mm. Duschkräm, ja, ganska rikligt då kan jag tänka. Lagom. Lagom ibland, det är för mycket alldeles lagom, Frank. Men du, Frank, jag får fråga det här med parterre. Jag fattar inte riktigt hur går det till egentligen.
Och den ena motståndaren går ner i underläge. Som jag då till exempel skulle gått ner då och blivit neddrömd i sånt här parter. Så ja, då skulle du hamnat över mig då, menar man? Ja, du får ner på ställa på alla fyra. Nej, det är inte klart. Du är fulig, Frank. Ernst Brunner har någonstans skrivit att brottning är som sex. Man kan få kolöron. Frank, tycker du att brottning är som sex? Du, Frank. Nej, jag tycker faktiskt att brottning är bättre. För att då får man sova i fred efteråt. Kändis och allmänt snygg kille så blir jag ofta kontaktad av olika hjälporganisationer. Men det är alltid lika svårt att veta vem man ska låna ut sitt eftertraktade ansikte till. Så därför blev jag jätteglad när jag blev uppringd av Stig Strands idrottspersonlighetsgymnasium. En skola som jag nu varit med och sponsrat i nästan 14 års tid. Vill du vara en stark idrottspersonlighet i Sverige idag så räcker det inte att köpa ett par blåa duschtofflor och säga att man gillar Ulf Lundell. Du måste vara mer speciell än så. Så det vi gör på Stig Strands idrottspersonlighetsgymnasium det är att vi hjälper idrottsstjärnorna att hitta sin egen personlighet. Som Ingemar Stenmark till exempel. När han först kom upp till oss så var det en helt annan kille. Han var helt galen, det var brallorna ner och helikoptern hela tiden. Men då fick vi gå in där och peta till det där och jobba tillsammans med Ingmar. Och efter ett halvår i skolbänken så blev han den här fåordiga skatteplaneraren som vi alla älskar idag. Ofta är det ju så att det är de små sakerna som gör de stora personligheterna. Jag minns till exempel med glädje när vi fick Patrik Sjöberg att röka sin första cigarett under inhoppningen i Grekland 87. Eller den här magiska kvällen när Frank Andersson slätade av Grynet Molvig efter Melodifestivalen 78. Att vara heltidsatlet i Sverige idag, det kräver sponsring. Och företagen, de letar efter personligheter. Idag så räcker det inte att kunna leka plockepinn i en skidbacke och designa sina egna örhängen för att få smälla i sig 200 risifrutti utan att betala en spänn. Det krävs en personlighet där också. Idag så räcker det inte att kunna saxa 1,90, ha platt mage och hångla upp en filmregissör för att få nasa V6 i pausen på Big Brother. Det krävs en personlighet där också. Och det var faktiskt kungens farfars far, Gustav V, som var den första idrottsmannen som gjorde den här kopplingen. No offense, ers majestät, men så jävla bra på tennis var han faktiskt inte. Men med rätt personlighet och lite bollkänsla så kunde han helt plötsligt bli sponsrad av en burk lättrökta sardiner. Och det är den synergin som vi söker. Många tror ju så här, att jobba på Stig Strands idrottspersonlighetsgymnasium, det är att sitta och tatuera diva i rumpan på en massa simmerskor och sen försöka kränga de här rumporna till olika fälg- och däckentreprenörer runt om i Sverige. Och ja, det är ju en del av den gråa vardagen. Men ibland så kommer det ett naturbarn. En personligheternas Mike Tyson. Och då gäller det för oss lite äldre att hålla tillbaka och låta dem utvecklas i sin egen takt. Och årets pristagare är ett praktexempel på det där. Det enda vi behövde göra, det var att bleka håret, slänga in ett tyskt Y i efternamnet och skicka iväg henne till junior-VM. Mina damer och herrar, det är en stor ära för mig att kunna dela ut årets idrottspersonlighetspris till Carolina Klüft. När man hör en klar ytterlig fanfare som inte alls är kort,
Ja, det vet man strax att det blivit dags för en jäkla massa sport. Ja, det blir fotboll och curling och bandy och golf och stav och häck. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är bollar, klubbor, häckar, puckar, släckor, spjut och straff. De berättar hur det går och står och gör sig kär. Och bränns och känns och spänns och vänds. Sparkas och bökas och stompas och stökas. Och kämpas om varenda stöpa äng. Och det är loppare, drivare, stötar och nickar. Servare, nät och ut. Och vi har rätt så springer de och springer de och kämpar de och kämpar de. Och hoppar de och hoppar de och stoppar de och stoppar de. Och toppar de och toppar de och tappar de och tappar de. Hit och dit med flyt och sen sätter de dit en pärla. Sen sätter de sig i gräset. Sen sätter de nytt fantastiskt rekord. Bollen till pucken och pucken till klubba, klubba till icing och icing till isen och isen till hästen och hästen till råttan och råttan på repet och repet med grisen och grisen gör en strut. Hej! Och så är vi nu till en intervju med en tjej som har tagit medalj. Och det känns väl bra? Ja, det gör det, ja. Här är nästa sportbatalj. Ja, det är skallar, kroppen, hästar, kuskar och trav och liniment. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är resultat som har blivit plakat och tabell med kommentar. Det är maraton, det är badminton, det är jättemycket kvar. Ja, det är rallu, kula, skridskor, salka, vi till och med dubbellots. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är träning och tävling och sorg, förtvivlan och ramla och missa en port. Jag berättar hur det var och är och hur och när. Och blir och blev och om det blir. Jag var lite fokad för ett svar och alla krigar och svettas fights och dödar och hatar varandra och slåss. Och överallt så snackar de och snackar de och pratar de och pratar de och tackar de och tackar de och hatar de och hatar de och tackar de och backar de och tjatar de och tjatar de och hit och dit med flit och sen sätter de dit en strut. Sen hör man publiken tjut. Sen kastar man radion ut. Labbadabada. Till slut. Lappam. Jag befinner mig nu på en mycket speciell plats i Globen i Stockholm i Europa. Det har ju stått en hel del om det. Jag har just nu allas blickar riktade mot mig. Hallå? Det här är högkvarteret för Sveriges officiella ansökan om sommar-OS år 2012. Arbetet är i full gång med att öppna de ansökningshandlingar för de som vill bli OS-ambassadörer. Min stora uppgift här ikväll är att utse de idrottspersonligheter, den man och den kvinna som ska bli våra officiella OS-ambassadörer. Det har ju stått en hel del om det. Hej Börje. Jag vet vad du har gjort. Det är stort. För att sortera dessa ansökningar så har jag anställt en erkänt, oerhört skicklig administratör. Frank Andersson. Hej Frank. Hej Maria. Kan du verkligen uttrycka det? Jag måste säga att det är en stor ära att få arbeta med dig här igen. Ja. Mm. Hur mår du? Bra. Ja. Du ser ut att vara i väldigt fin form. Ja, du ser inte så dum ut du heller. Ja, du har ju stått en hel del om det. Vår officiella OS-ansökan har naturligtvis redan fått stöd av det svenska hovet. Hans majestät, konung Carl den 16:e, Gustav, kunde visserligen inte själv komma, men han har istället skickat drottning Silvia Sveriges dräkt. Och den kommer att representera Sverige tillsammans med statsministerns Katrineholms dräkt. Och som han hade som pojk när han provspelade för IFK Norrköping en majdag hösten 57. Ja Frank, visst är den vacker? Man blir nästan tårögd. Ja, du får lugna dig lite nu för jag kan inte göra två saker samtidigt. Och det vet du mycket väl. Mina damer och herrar, Åre, Östersund, Stockholm gick bet. Men den här gången presenterar vi en annan del av vårt Europa. Mina damer och herrar, sommar-OS 2012 kommer att äga rum i metropolen Gränna. In the middle of Sweden, there is a very little town with smooth kullerstens. Very pittoreskt, easy to walk and run on. Close to the very famous lake Vättern. Not to confuse with Vänern, another lake, which you can find very near you, another town. But this town has the name of Gränna, the polka pig
town. Grönland. A very beautiful island vid Sings ö will be asfalterad för parkeringsplatser. And here at the Longboarden, we're gonna riva ner hela skiten and make place for the beach volleyball arena. On this police station, pingis. The well-known svenska flicka, the beautiful Swedish bimbo, here called Bamba, will fill you and satisfy your hunger. Here lives a very famous free religion politician named Alf Svensson. Very good at the trampolin too. Over there, Randas morgonen, and his garden. And if we move the church, then we have to use all this area for a beer tent pub. At this beautiful hotel complex, Gyllenhötten, Samaranch will have fun with all his älskarinnorna. Goodbye everybody, and let's hope OS in Gränna will be a super duper surprise for the whole world to take with them home as a memory for the rest of their life. Goodbye. I mitten av 80-talet så var det finanskris i USA. På Wall Street så var det många mäklare som hade det jobbigt. Många av dem gick in i väggen och flera gjorde det ett antal gånger. Och ett fåtal av dem tyckte att det där var ju faktiskt ganska roligt. Ja, det var ju det. Alltså, de började ägna mer och mer om sin tid på arbetet till att just gå in i väggen. Och nu, 20 år senare, så rockar det här inte bara fett. Det är coolt också. Det handlar om en ny extremsport. Det handlar om walling. Jag tänkte ut en ny vägg, va? Ja, vet du vad? Du ska inte tänka. Nej, fan. Du ska bara göra. När man börjar tänka, då är det alltid kört. Då är tricket kört redan. Man tänker man rakt in, sen tar man konsekvenserna efterpå. Nej, det ser inget bra. Jag tror det är bättre som du gjorde först. Åk med den och sen vända så. För du har tappat fart. Nej, du har tappat fart. Jo, men du säger att det är ett nytt trick. Jag har redan sett de där grejerna. Det är gamla grejer. Ah. Du filmar. Skater är skittöntig. Du är så jävla töntig. Kör med bröstet före! Många skidåkare pratar om att gå in i väggen. Vi springer! Det är att ungdomarna får förbereda sig för vuxenvärlden. Alla vuxna går in i väggen. 500 000 har gått in i väggen bara det här året. Varför har walling blivit så stort? Jo, för att det är enkelt. Man behöver i stort sett bara en sån här, hård yta. En vägg är till för att skilja ett rum från ett annat rum. Men en wall, den är till för att du ska springa in i den. Det är klart att det kostar massa pengar, jag menar. Du kan inte köra den här grejen i slummen, liksom. Då skulle ju husen rasa ihop. Det har fått liksom en sån här, vad heter, rikemansstämpel över sig. Ungefär som, det är inte värre än, vadå, men det är inte värre än minigolf. När skateboarding, snowboarding ges ut på video, då är de feta tricken och de lätta skadorna som liksom fokuseras. I walling, där är det skadorna som är tricken. They don't let me out. Afrika. Du går med pannan före så att det blir en blodfläck på väggen som har formen av Afrika. Och kolla! Kolla vad snyggt det täckta Somalia. Det är inte många som grejar den där grejen. Alltså. Den absolut fräckaste, grymmaste och svåraste grejen du kan göra, det är karuchi. Kroppen förarnar smällen innan den kommer. Och liksom av den liksom stressen så får du hjärtattack och dör. Bara någon meter från wallen. Hej, vadå jag menar? Karuchi. Du får bara uppleva den grejen kanske en gång i karriären. Två kanske. Vad fan, sitt inte i salan i golvet. Vi har vår egen klädstil, vi har vår egen musik, vårt eget språk, våra egna efterrätter. Kom igen då! Karuchi! Fick ni det?
Han dog för fan! Filma, filma, filma! Det här är Alva Jones. Han har just gjort en Carucci. Jävla häftig kille. Eller vad jävla häftig kille? Jag måste fota. Vi vill bli respekterade. Vi vill bli sedda. Vi vill bli godkända som olympisk gren till Leipzig 2032. Ja, vi har nu kommit fram till ett av kvällens stora ögonblick. Välkommen in. Börje Salming. Anders Hedberg. Ulf Lillpröjsa Nilsson. Kenta Nilsson. Och Mats Näslund. Fortsätt ni där åt det hållet. Har du satt Magnus Wislander här? Ja, det har jag. Men han är ju höst. Och hon är ju vår. Det är ju ett höstbo. Du kan ju titta höst-vår. Vadå, är du arg på mig nu eller? Nej, jag är inte arg. Nej, men då så. Då kan vi göra som du säger. Då gör vi så där då. Då är vi jättebra. Men vadå, är du arg på mig nu? Nej, jag är inte arg. Nej, men vadå? Vi kan bara göra så här. Vi gör din huller om buller sittning. Alla sitter hur de vill. Men vadå, är du arg på mig nu eller? Nej, jag är inte arg. Nej, men då så. Då kan jag göra det ett jättebra sätt. Det blir jättebra så där då. Vad då är du arg på mig eller? Nej, jag är inte arg. Nej, men då så. Vi sätter bara så. Jag sitter i glaset och jag ramlar. Men gud, vad då är du arg på mig? Det här är det. Är det äkta eller? Då får jag be dig att fortsätta till höger där. Tack. Hej Erika! Må, må, må. Du, nu har satt dig väldigt långt bak. Okej. Okay. Men du får vinka lite grann så syns du ordentligt till dig. Ha det så trevligt. Jaha. Hej då. Ulf! Det är ett barn! Ja! You get the barn. Här är för barn. Här! Så. Kom du. Så! Där. Som barn. Ja! Barn. Får jag hängpuken en gång, tack? Prova med lite mer salt, tror jag. Ja. Välkomna. Jag ber att tacka för det. Och du heter? Jag heter Lars Gunnar Björklund. Och vad heter du själv?
Jag heter Uffe. Ni håller den här grejen hela arrangemanget. Jaha, vad trevligt. Vem tycker du ska vinna Jerringpriset? Det tycker jag faktiskt att Caroline Klyft ska göra. Jag fattar intryck. Är du brottare eller? Du brottar alltså, eller? Nej, det gör jag inte. Kan du bara vänta lite grann, ska jag höra om dig? Bordsplaceringen är klar. Äntligen. Vad är det här? Vem är det? Stefan Holm. Jävla Stefan Holm. Hallå, är det Björn Valdegård? Ja, hej, Uffe här, Starlight Event. Du, har du någonting emot att sitta bredvid Stefan Holm på Globen ikväll? Hallå? Stefan Holm? Ja, hej, det är Björn här från Starlight Event. Du, angående Idrottsgalan ikväll, flyttad. Ja, Eriksdalshallen är vi istället. Ja, klockan 23. Just det. Hjärtligt välkommen då. Ja, spark! Hej! Ja, vilken härlig kväll, eller hur? Var sitter du någonstans egentligen? Ja, just det, men din riktiga plats, vad är den? Ja, vet du vad? Om du bara följer med mig här så ska vi se. Det finns, alla har egen plats här, så rycker jag. Vi kan inte ha en massa förvirrade friidrottare som skuttar omkring mellan borden här bara. Så sitter du här, så får vi börja mingla sen, ska du se. Så. Men du, ursäkta, vad håller du på med? Nej, det var Akrakan. Hon hade börjat mingla redan. Det är ju mingel vid 22. Man kan inte mingla nu, tänker jag. Men gud, vad du är svensk och stel ibland. Det gör ingenting. Kom Maria, det gör ingenting. Absolut inte. Förlåt oss. Du kan sitta där. Vad är det tränaren du pratar med? Ja, han är söt, tycker jag. Så, jättefint. Så, det går jättebra. Så där. Vadå stel och svensk? Va? Vi har ju bordsplaceringen här i timmar. Så man bara skuttar runt. Vad fan är det, Bobbadilla det här, eller? Va? Ursäkta, Akraka. Hej, Björn. Du, vet du vad? Om du bara följer med mig här och sitter på din egen plats istället, va? Så ska du se att det är mycket. Maria, men det är helt okej. Kom med mig. Vi sätter oss här. Nej, det är inte alls okej. Kan inte bara springa runt här och såna jävla höns. Du får fan sitta på din plats tills det är mingeldags 22.00. Sitt ner här. Fattar du det? Sitt, Akraka. Sitt. Sitt. Nu lugnar du ner dig. Jag är lugn. Nu lugnar ner dig. Jag är lugn. Nu lugnar ner dig. Jag är lugn. Lugna ner dig. Jag är lugn. Lugna ner dig. Jag är lugn. Lugna ner dig. Jag är lugn. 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 Aj! Kom hit! Kom hit! Din jävla frisyrballerina! Kom hit! Kom hit med det! Kom hit! Kom hit! Jag tar dig! Jag tar dig! Kom hit! Kom hit! Kom hit! Kom hit! Kom hit! Kom hit! Aj! Det är pass på kungen. Det är inte alls pass på kungen. Det är det visst det. Det är inte alls det. Det är inte alls pass på kungen. Ers majestät. Det är inte pass på ers majestät. Jag ser det, det är inte pass på ers majestät alls. Shit. Kom hit. Kom hit, inte fladdriga festfiska kossa. Kom hit. Jag tar, kom hit. Nej, men det gör ont. Det gör ont. Ta hit. Inte på riktigt. Inte heller. Kom hit. Jävla slöja. Hej. Mitt namn är Tony Rickardsson. Jag vill bara säga grattis till årets manliga idrottare, Christian Olsson. Det är en värdig vinnare. Själv så har jag inte fått något pris. Men bara att ni ska veta att jag respekterar det här beslutet. Jag menar, det är ju en fantastisk insats som han har gjort. Stå där i en varm och skön inomhushall och springa så där jättefort i 25 meter och hoppa ner i sandlådan. Det är bra gjort, Christian. Och framförallt så är det ju jävligt manligt. Med kortbyxor i polyester, minetrosa och ring i örat. Jag menar, det är ju inte som jag som kör speedway med brutna handleder, svamp i skrevet och som spyr i hjälmen när jag tar VM-guld. För femte gången. Men det är väl omanligt det.
när jag snurrar runt på, i 120 km i timman, 60 hit om dagen, upp klockan 3 på morgonen, 320 mil i bussen, färjan över, ny tävling, England, 30 hit, vurpa, bacon, röntgen, gipsa bägge armarna, färjan över, ny tävling, Polen och bajamaja i Krakow. Nej då. Nej då, jag är inte bitter. Ja, men det finns ju många representanter här ikväll för sporten som är mycket manligare än den jag håller på med. Jag menar... pingpong. Ja, det vet man ju själv när man var liten och gick till ungdomsgården efter skolan och koronspelet var bokat så man fick spela pingpong istället. Det var ju jävligt manligt. Tjejerna stod och suktade ut med väggarna där. Eller hur, Jörgen? Och Börje Salming, vad fan jag menar. Det gör ju skitont att få en tackling med såna här stora, mjuka vantar. Och sen åka ut i båset och vila sig 27 minuter. Och få bli omplåstrad med salva i ansiktet och varm dryck. Och sen bara få massage och 24 miljoner dollar. Jag menar, det. Det måste ju svida något fruktansvärt att börja. Det förstår jag ju. Nej då. Så jag är inte bitter. Jag menar, bara det får komma hit och se Globen. För fjärde gången. De brukar säga till mig det att håll min stol, Tony. Jag ska bara upp och hämta priset. Det har jag gjort 4 år i rad nu. Men jag ställer upp igen, självklart. Ja, men det är skillnad. Ta Patrik Sjöberg till exempel. Fan, rakt upp i luften och sen landa i en sån här stor otäck matta. Man, det är ju hårda killar vi pratar om här. Brottarna, Arabrahamna, jag skulle aldrig våga. Upp där på mattan och kramas. Och mysa, det är ju skittufft, jag för fan. Och alla fotbollslirarna här, 2x45 minuter, springa runt i kortbyxor med solen med kompisarna och sparka boll. Det är ju oerhört manligt. Det är tufft. Nej då, det är inte så att jag inte unnar den här jävla fjollan där priset. Det är klart jag gör. Han har tränat i sandlådan i 4 år nu och flyttat till Monaco och kan inte språket. Så han behöver verkligen den här uppmuntran. Ja, fan. Så jag vill citera Per Elofsson. En riktig manlig förebild som gjort karriär i kroppsstrumpa. Jag vill tacka mamma och pappa. Ja, men det är ju skittufft ju för fan. Så skit ner det nu så syns vi nästa år igen. Hej. Fjellander var fan. Fjärilsim i badmössa. Och handbollslandslaget. Och kast med en liten boll. Och sådana där handledsmuffar. Det var fan. Jag är inte bitter. Du. Ja, trots alla framgångar så har ju 2003 tyvärr varit ett år också kantat av flera dopningsskandaler. Under friidrotts-VM så upptäcktes till exempel det amerikanska preparatet THG. Och vi har ikväll med oss en internationellt erkänd dopningsexpert, nämligen Eppo Ollonen. Och vad säger du, Eppo? Vad säger du om de här nya preparaten? Ursäkta, är så kort att fumma. Förlåt? Jag tycker det var det för jävligt. THG, det var det för särskilt. Nu förstår inte jag. Jo, du inte förstår det här riktigt, kar. Han tålar det här ryssfemmor. Åker man dit riktigt jävla tupin på det här stora mästerskap olympiad. Då det visar det vara finnen som vågar chansa. Och njuta det här jävla huvudet. Nej, du är inte kunna det helt. Okay. Men så du menar att Finland alltså har ett annat förhållande till... Mikael Mulle! Satan, han körde det här 5 milen Holmenkolle. Han säger att det 3 liter är på kroppen. De inte kunde ta dopingtest på Mika. Nej. Varför inte? Varför kunde de inte göra nej, det? Nej, du vet, rippan står som kaknestol. Trots det var att 34 minusgrader, den här trikot, står som jävla prödena brunnet. Om de ser att det här dopingtest och det pissade på hakan.
kissa hakan. Mirjan, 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 minä kunnet kunajan. Isikoli. Men alltså, Epo, är inte det här en skrämmande utveckling som... Oj. Bättre för... Bättre grejer. Inte så kemiskt. Inte vad är det själv? Du! Jag kan visa dig det här gamla könshormon från Kaskulotval. De stora som hönsägg. Då du snackar springer benen. Satan, jag promenerar hunden som vanligt Helsinki. Jag möter vinkar fru Päiväräntä. Jo, hej. Jävla sering. Sen, det börjar blåsa. Regna, jag promenerar timmar. Plötsligt jag stannar. Satan, jag upptäcker jag bara Södertälje. Jag promenerar Helsinki Södertälje. Men alltså, som förebild för de unga... Jag säger det bara, Ricky Bruss! Ricky Bruss! Han sa att han kunde ta typen rissfemma. Kasta sönder diskotek. Klockan var 4 på morgonen. Han spelar huvud och glad på film. Ricky Bruss, såna svenska ni brukar inte längre. Ni var rädda nålen. Svenska sitlandslaget, jävla Pride Festival. Men alltså, det går ju att förbereda sig utan fusk. Jag tänker till exempel på höghöjdsträning. Nej, det är inte höghöjds. Vi kör det höghusträning-tradition. Vi värmar seppos i trappor. Vi har doping i grytan. Alla dobanabollar. Sen vi har kanybollar till trätåren. Efteråt man tick som nyhåsrake. Då du kör tävling Holmenkollen och så åker du fast igen. Det var samma gammal visa om och igen. Epo, ursäkta att jag frågar här, men du har ju för fan bröst. Jo, det var en positiv bieffekt utan. Vi har babyflicka Pirjo, så vi delade amningen. Hon 4 månader redan basröst. Hej, jag läckar lite här. Satan, det svider så förbannat. Jävla baby, hon hyggade som pitbullterje. Du, jag visar dig det här nya preparat vi testar sitlandslaget. Poprox svavelsyra. Jag provar det här nu. Men du ska väl inte åka skidor nu eller? Nej, jag ska på middag. Hur känns det där? Nu jävla det blir åka. Mitt namn är Tony Rickardsson. Jag tänkte bara passa på att säga grattis till Annika Sörenstam. Jag tycker det var jätteroligt att hon tog sig tid att komma hit. Själv har varit här de senaste 7 åren. Helt i onöda. Nej då. Jag är inte bitter. Annika, det är en värdig vinnare. Det såg man i dokumentären på TV. Hon har ju en otrolig karisma, den tjejen. Och humor. Nej, men fan på att hon kallar sin mans kalsonger för klubbhuset. Jag är inte bitter. Nej, golf, det är mycket, mycket tuffare än man tror det. Tänk er själva att gå en ganska lång promenad en gång varannan vecka. Med bara en kille som bär alla dina grejer. Pegga som går av. Lammullströjan sticks. Och så publiken som viskar alldeles för högt. Det måste vara väldigt påfrestande, det förstår jag ju. Man får mjölksyra i pekfingret då. Plötsligt är potatissalladen slut i cateringtältet, jag menar. Hallå, tröttsamt. Och USA-torens bootcamp, där kan vi snacka tufft. Väckning klockan 10.
liten brunch, äta gravlax med nymålade naglar. Och sen är det backswing med 8 Rolex-klockor hängande på handleden. Hallå, träningsverk! Och överklassport? Nej, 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 det kan det ju inte vara. Golfen som är så jättestor i tredje världen. Jag menar, det låter ju som om golfen skulle vara folkligare än fickpingis, för fan. Nästa år kanske en koronspelare kan få pris. Eller Fia med knuff. Mitt namn är Tony Rickardsson och vill ni någonting sitter jag bara med Wassberg. Nej, nej, nej. Sara! Ylva, hej! Hey. Jaså, vad tog du vägen? Gud, vad kul att se dig. Ja, visst. Du är här och jobbar ikväll. Ja, det är Magnus Hedman som Magdalena stilla. Ja, du vet, det är skittrist. Jag fattar inte vad de ska med barnflicka till överhuvudtaget. De är ju hemma båda två hela dagarna och gör absolut ingenting. Och det där, vem ser det? Håkan Södergrens. Ja, det ser man. Samma frisyr som pappa. Mm. Slitigt, eller? Åh, gud. Jag vet, man ska läsa godnattsagor, hålla i handen, byta blöjor. Sen ska jag ta hand om hans barn också. Gumma. Ja, Magnus är hemma rätt mycket nu, va? Ja, han är hemma hela tiden. Han försöker komma igång, säger vi sådär. Han har köpt en dyr roddmaskin, men du vet, den sjönk ju. Idiot. Ja, Håkan är hopplös också. Han frågar om allting. Han ringde mig här om natten och frågade, hur gör man mosad banan? Men herregud, det vill bara läsa på förpackningen. Mm. Drömmen vore att få jobba utomlands. Ja. Tänk Elin Woods. Ja. Barnflicka 2 säsonger hos Parneviks och sen gift med tigern. Eller Zlatan. Varför skaffar inte han barn? Han har blivit så lugn och foglig så när han flyttat till Italien. Ja, alltså man ska vara lite försiktig där också. För jag minns när de gjorde den där operationen på min mammas katt. Du vet, efter 2 veckor så vill den bara ligga på elementet och sova hela tiden. Jättetråkigt. Mm. Men du vet, fotbollsspelare, de blir lugnare med åldern. Se på Maradona. Spärrballongen. Aha. Han var ju jättestressad förut. Han försökte allt för att slappna av. Massage, yoga. Vad heter det när man sticker nålar i sig? Akupunktur. Nej, heroin. Heroin. Ja. Lugn och fin med heroin. Ja. Eller, tänk att få jobba med Svennis. Nej, men lägg av! Är hon med barn nu, den där Katla? Fast hon har tydligen redan bokat barnvakt. Nej. Tord Grip. Jävla Tord Grip. Sno våra jobb. Jävla Tord Grip. Han ska tydligen amma hela nästa år också. Jävla Tord Grip. Ska vi gå och röka? Ja, jättegärna. 2003, ja, det var ett fantastiskt idrottsår. Många frågar mig, hur kommer det sig att du vet allt, Albert? Och det, ja, det är det enda som jag inte kan svara på. Men vad jag vet är att det kommer bli åtskilliga guld i OS i Aten. Däremot är det mer osäkert om vi svenskar kommer att ta något. Men framförallt så är jag övertygad om att 2004 kommer att ge mig mera rätt än någonsin. Vissa tror att den kommer gå bra i fotbolls-EM. Därför vet jag att det kommer gå dåligt. Våra enda chanser, ja, det ligger i att låta spelare som Dahlin, Brolin och Kenneth Andersson att ställa upp igen. Då tror jag att det finns möjlighet till en riktigt rolig EM-sommar. Kanske inte sportsligt, men framförallt partymässigt. För visst har Carina Klyft gett mig många fantastiska stunder framför TV:n, men inte har hon gett mig champagne som Brolin som har en egen krog. Guld. Ja, det är visserligen guld och Brolin tog aldrig någon guldmedalj. Men vi minns honom alltid med värme för att han aldrig missar någon gala eller efterfest. Tänk på det, Annika Sörenstam. Vad var du på karaoke? Jag har upplevt många besvikelser som sportjournalist och jag har lärt mig att det alltid är bättre att måla fan på väggen. Då kan det bara sluta i succé. Låt oss därför se fram emot ett 2004 med förväntningar på gränsen till uppgivenhet och apati. Låt oss kasta yxan i sjön ordentligt redan nu, för då tror jag att nästa idrottsgala kan bli en riktigt lyckad fest. Fan vad bra jag är. Ja, jag befinner mig, gott folk, i det spelet nya idrottsmuseet där man snart ska premiäröppna sina portar.
Det här är alltså alla borttagna stygn från Börje Salmings ansikte under hans karriär. Vad mäktigt, vad mäktigt. Ja, och här är då det så kallade tennisrummet. Jaha, ett sånt har ni också, ja. Vad härligt. Och här har vi då en gammal garageport till exempel. Ah, det måste vara Björn Borgs legendariska garageport, naturligtvis. Nej, det var väl härligt att den finns. Det här är Stefan Edbergs. Jaha, han tränade också mot en garageport då. Nej, men han hade också garage. Jaså, ja. Och här borta har vi Gustav V:s garageport. Jaha, det ser man där. Det här är alltså en stalaktit i snor. Oj, vad i snor? Bröts loss ifrån Thomas Wassbergs skägg efter 5 mil. Ja, det måste vara lagt till 82 då. Ja, ja, just det, just det. Ja, då befinner vi oss i den så kallade upplevelseavdelningen. Ja, precis, precis. Och i den här realitybaggen här så kan man alltså få uppleva Paolo Robertos sista sekunder som proffsboxare. Så det är sant. Det kan jag bli full, va? Ja, det tycker jag. Det där var riktigt, riktigt festligt. Men vad är det här för någonting? Det ser spännande. Det är Patrik Sjöbergs askkopp från DN-galan. 84 måste det vara, va? Ja, jag känner igen den. Härligt att den finns. Ja, hallå där. Precis som på alla museer så ska det ju finnas en verkstadsdel för barn och lekfulla vuxna. Och vad är det vi ser här för någonting? Ja, det här är ju alltså bidrag från tredjeklassare i Stenbackaskolan. Oh, ja. Som har ritat av Mats Valtins mustasch. Ja, ja, okej. Okay. Det är kul, det är kul, det är kul. Och OS 1980. Den där lite kraftigare mustaschen han hade då. Vad ser vi här för någonting? Ja, så här kunde det alltså se ut på den tiden när en fotbollsmålvakt fortfarande fick ta emot en bakåtpass med händerna. Ja, just det. En sån sak är naturligtvis viktigt att bevara. Och här har vi puckens utveckling från mitten av 1800-talet till våra dagar. Vad är det som är spännande med det här då? Ja, det som är extra intressant att lägga märke till är ju att puckarna i mitten av 1900-talet fick den här mörkt svarta färgen. Ja, just det. Det syns. För att sen gå tillbaka till den här normalsvarta. Då. Precis. Ja, men då tackar vi Idrottsmuseet för det. Och över till Kristin och Peter. Jag säger hello, Globen! Ja, här står jag med en person som påstår sig vara idrottens framtid. Cirka Åkesson Hjelm. Hon är terapeut, hon är psykolog och hon är charlatan. Shaman. Shaman. Ja, whatever. Ja. Det här ser intressant ut. Ja, det här förstår du. Det är en telepatisk mikrofon som jag har tagit fram med ett forskarteam. Mm-hmm. Och ja. Vad ska den vara bra för? Ja, Gide. Att läsa andra idrottares tankar under tävling skulle väl vara bra, va? Jag vet inte det. Jo, det skulle det. Tänk dig en målvakt som kan läsa anfallarens tankar. Då kan hon eller han också för den delen kasta sig åt rätt håll och ta bollen varje gång. Men tänk om anfallaren kan läsa målvaktens tankar. Ja, då blir det rundgång och så får man ont i huvudet. Vi får forska vidare helt enkelt på detta. Själva projektet låter ju otroligt spännande. Ja, men det är det inte. Det är väldigt kostsamt. Men i alla fall så kan ju du till exempel använda av den här som sportjournalist, tänk dig, i framtiden. Då kan inte en sportstjärna komma undan dina raka, tuffa, obekväma frågor som hur känns det? Ska du sluta snacka och testa lite? Ja, jag ska testa runt här. Vi behöver någon som är väldigt lättläst. Någon som kan slappna av väldigt bra. Ja, vi har ju Gunde Svan här. Självklart ska vi pröva den här på honom. Du slappnar du bara av, sitt stilla. Så ska vi se om den här fungerar. Så. Skynda, skynda. Det är 7 nycklar i vallgraven. Ingenting omöjligt. Kan garantera. Välkomna till Bingolotto. Det är dags att valla. Gröt och dvärgar. Nu ja. Har du definitivt chansen. Ja, det här var ju de ytliga tankarna bara. Nu ska vi alltså vrida lite här så att vi tränger djupare in i Gundes undermedvetna. Ett ögonblick ska vi se. Pengar, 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 pengar. Ja, då var den rätt inställd. Då ska vi prova vidare här. Åh, Börje Salming, det här blir väldigt intressant. För det är inte utforskat än om de här signalerna kan tränga igenom all den här ärrvävnaden. Vi ska se. Vi gör ett försök. Kom igen, Börje. Försök att tänka på något annat än sex nu. Tänk på underkläder. Jädras också.
Ja, där ser man vad som finns kvar efter 20 år i NHL. Det är inte tragiskt. Ah, Ingmar Stenmark. Åh, vad härligt. Nu ska jag pröva. Oh. Märkligt. Det låter som ett kalfjäll. Men det kanske är som i mobilvärlden, att det är svårare att få kontakt med norrlänningarna. Vi måste prova på en annan norrlänning här. Åh, vi har ju Wassberg här. Då ska vi prova på dig. Ska vi se om det fungerar. Ja? Ja, jag menar, ska det vara roligt? Då har den fasen lagt ribben lägre än Gardell. Jag säger bara 2 sekunder till med den där micken i pallet och jag snyter mig runt i min klänning. Ska den fasen ha klart på sig. Ursäkta mig, och så mycket snor som du har snutit ur dig. Så kommer det bara glida på klänningen. Som ni märker så fungerar den här bäst på män eftersom de har en tendens att tänka lite enklare, enkelspåriga tankar. Vi kvinnor, vi kan ju tänka flera saker samtidigt. Jag provar på mig själv här till exempel. Gud, vad snygga kroppar de har allihopa. Och han är mycket kortare i verkligheten än JDF. Konstig andedräkt han har. Det här kan man ju inte stanna hela kvällen. Gud, nu tittar han på mig. Vad gör jag här? Och nu kan jag få skjuts hem med Gunde så jag slipper betala vägskatten. Jag vill bajsa. Ja. Ja. Åh, här är det då väldigt starka tankar här. Vänta, du ser då. Kenny Bräck känner jag här. Någonstans. Ja. Bara ni inte behöver säga något om man säger. För den tänker ju inte lika fort som en kör. Ja. Jag kommer. Ja. Han har hittat något här. Ja, men jag är nöjd med experimentet med idrottsmän. De är ju ganska lättlästa. Men här har du två typer som är lite mer svårlästa, skulle jag kunna tänka mig. Politiker. Politiker. Det är väldigt bra tänkt av dig. För det är så här med politiker, det funkar på dem också. De har ju tendens att tänka en sak och sen säga någonting helt annat. Så nu ska vi prova här. Vi provar på Ulf här till exempel. Inte säkert det fungerar, jag ska prova. Alltså, tänkeläsning, vad är detta för påfund? Novel bara, de håller sig långt borta från Anders Björk, för annars lär maskinen gå sönder. Ja, ska du säga. Ska du säga. Vi provar på en gammal statsminister istället. Ska vi se här? Alltså, mig lurar de inte. Det här är ju imitatör Gabrielsson som håller på. Men vänta nu, det där tänkte jag faktiskt. Det betyder att det fungerar. It works. Ja, det är fantastiskt. Ja, det du har fått mig helt övertygad. Ja, det funkar ju. Funkar vad tänker du själv på när jag står så här nära dig? Vad har du själv för tankar då? JO, JO 1984, grobba andra omgången, en Pro Tour-turnering i Indien. JO är utmattad. Frank Andersson i baren, jag kommer. Jag kommer. Tony Rickardsson. Ja, det här var ju en överraskning. Att man väljer att ge pris till en nykomling som jag. Jag menar, jag har ju bara varit nominerad 27 gånger, ja. Men någon tycker att jag har sett rätt så lovande ut i de sista 3 decennierna. Jag menar, jag fattar väl hur juryn har resonerat. Nu tar vi täppet till käften på den här masjäveln en gång för alla och ger mig det här priset. Då slipper vi ha han här med massa lera och smutsiga olja fingrar i de fina salongerna. Så kan vi inriktas på sporter som doftar tvål och babyolja. Ja, där då. Nej då, jag är inte bitter. Ja, jag är jätteglad för det här priset. Ja, jag är jätteglad. Och att jag skulle få det redan i år, jag menar, tänka sig. Jag som knappt har hunnit ta 6 VM-guld, ser ungarna växa upp och ta studenten, jag får könsår i öronen och åldersdiabetes, och så får jag priser redan nu! Jag menar, visst. Det var inte länge sedan man satt här i Globen och var nominerad första gången. Det var ju då precis före högertrafikomläggningen. Och man satt här nere bredvid Sixten Jernberg och Tage Erlander. Jag är så tacksam. Det finns ju någon som har gjort mycket större prestationer än jag.
med otroliga återhämtningar efter fruktansvärda skador. Ta bara Stefan Holm, som kändes lite hängig i friidrotts-VM. Och Carolina Klüft, som råkar trampa lite snett och stuka av foten. Aj, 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 aj. Fruktansvärt otäcka bilder. Jag vet ju själv hur jävla ont det kunde göra på den tiden jag hade fötter. Nej, visst, men jag har ju bara vurpat jag i 130 km timmen. Rakt in i en påsk betongsarg 14 gånger. Fått Nicke Pedersens framgaffel emellangärdigt. Sprucken mjälte, 16 brutna reben, svalt min egen tunga, krossade knäskola, bortsprungen hornhinna och en glödigt kammaxel uppstoppad i pastejköket. Nej då. Nej då. Jag är inte bitter. Jag är jätteglad för det här priset. Så här glad har jag inte varit sedan ett bakdre ramlade av och slitt upp båda mungiporna på mig på Ullevi. Och den som väntar på något gott, han blir aldrig fet som farsan brukar säga. Spädbojnen har hjälpt mig otroligt mycket. Man har fått åka runt och se en hel del. Polen. England. Polen. Och Västervik. Och nu är jag riktar mig till dig, Tony. Nu när du har fått ditt pris, då undrar jag så här, vem fan ska jag imitera nu då? Ska jag ställa mig här på scenen nästa år och prata som Zlatan så ingen jävel förstår vad jag säger? Eller ska jag köpa styltor och komma in som Christian Olsson? Ah, nej, men jag får väl säga grattis, ditt svin. Res på det, vad fan. Är det någon här inne som vet hur det känns att vara Christer Fuglesang, säger det Tony Rickardsson, men nu har han fått sitt pris. Och vem är bäst på att vara Tony Rickardsson? Jo, det är Tony Rickardsson. Och även om han nu kommer sakna den här dialekten, Tony, skulle du veta att jag är i alla fall inte bitter. Grattis!